Hej! Alla vill sända digitalt numera. Alla vill sända webinars, göra livesändningar och allt möjligt genom datorn. Streama, som det heter. Därför tänkte jag göra en liten inspirationsvideo om hur man får den allra bästa kvaliteten när man streamar en webinar eller en livesändning. Till detta har jag använt en jättegammal kamera, eller jättegammal. Den har i alla fall 6-7 år på nacken. Och vi kanske alla har, eller de flesta av oss har, äldre kameror som idag används inte, utan de sitter bara och samlar damm någonstans. Vi använder ju mobilen för att fota numera. Varför inte köra lite recycling och börja återanvända den här kameran? Om den kan ge en mycket bättre resultat. Förresten, den bilden och det ljudet som du ser nu, det är den bilden som används genom Zoom webinar. Och det är själva inspelningen. Så jag spelar in det här genom webinar för att du ska se hur kvaliteten ser ut när man gör en sån. När man sänder live på detta sättet. Så jag hade en kamera och jag ville ha en annan objektiv, så jag köpte en begagnat objektiv på vad heter det, Tradera. Jag betalade, tror jag, 350 kronor för både objektiv och ett gammalt hus. Sen använde jag det där objektivet som jag köpte för att koppla den till Sony-kameran då, som jag sänder just nu med. Sen gick jag till Kjell & Company, eller till Elgiganten, vad det nu var. Och där köpte jag en omvandlare. För kameran har en HDMI-utgång och datorn har en USB-ingång. Och däremellan behöver du ha en HDMI till USB-adapter. Och det kostade 1400 kronor. Och då köpte jag, och sen köpte jag en liten förlängning så att kunna ha kameran lite längre bort ifrån datorn. Men i alla fall. Sen köpte jag den där mikrofonen. Det är en Blue Yeti-mikrofon. Det kostade 600 kronor. Det köpte jag också begagnat. Väldigt bra skick. Det finns lite dyrare också. Det finns lite billigare också. Men jag hittade den och köpte den. Jag ville ha den. Och sen köpte jag 2 stycken lampor. Och de där lamporna, de ser ut så där. Det är en lampa som ungefär, den har ungefär en lika styrka som en 500 watts lampa. Här inne finns det LED. Så det är inte vanlig glödlampa. Och sen finns det en hållare, en vanlig hållare för E27 som det heter. Och de två används tillsammans för att ljussätta dels mig, men också bakgrunden. Så både ljuset som kommer till mig kommer från en lampa, men även bakgrunden är ljusat. Så där ja, för att sammanfatta, 2 lampor inklusive deras stativer, de gick på ungefär 700-800 kronor. Säg 1000 om du ska köpa någonting bättre. 1400 kronor kostade själva omvandlaren och kanske 150 kronor kostade själva sladden. Och sen hade vi en kamera som jag aldrig använde de senaste 2-3 åren. Och den samlade damm i en byrålåda. Så jag tog fram den, laddade batteriet och nu är den igång. Sen har vi, hur ska vi gå till väggen då? Man måste sitta framför en vit vägg helst. Så att man inte visar någonting annat. Det tycker jag. Ju mindre man visar, desto bättre blir det. Såklart man använder en annan färg i bakgrunden eller man har en färgad vägg hemma. Det viktigaste är att den är ren,
att det inte finns några målningar eller växter där bakom, så att det ser någorlunda proffsigt ut. Hur jämförs då den här bilden med en bild som vi får från en webcam? Så nu kommer jag att använda dels datorn för att använda datorns webcam, och sen kommer jag att använda en separat webcam för att kunna jämföra de här två bild och ljud, kan man säga. Ja, så nu är ordningen återställd. Jag spelar in både bild och ljud med din webcam och min mikrofon som finns på just den där MacBook Pro. Så förhoppningsvis, eftersom jag är ganska nära, vi har ganska bra ljud. Men bilden vad jag ser är inte den optimalt, om man säger så. Och alla extra lampor som jag hade, de är släckta, de finns inte längre, utan just nu ska vi simulera på hur det ser ut att göra en att sända en webinar med vanlig kontorsljussättning. Det är ljuset som finns i ett kontorslandskap. Vi ska se också om det blir bättre om vi använder en annan lite mörkare vägg som bakgrund. Då testar vi det. Ja, och nu har vi förflyttat oss till en annan vägg, eller jag har förflyttat väggen bakom mig så att det blir en test med en kanske lite mörkare vägg. Men det är fortfarande samma kontorslandskap som finns på kontoret i min studio. Men nu kan vi göra så här. Vi ska egentligen testa på hur det kan se ut om vi skippar, om vi inte köper en, eller om vi inte använder vår gammal kamera och använder fortfarande webcam och kanske köper bara lampor. Om man köper två lampor, då kan man få det så här. Den där är gjort med en bättre lampa, eller med lampan som jag hade tidigare. Och det ser ganska bra ut. Så om vi tänder på den andra lampan i bakgrunden, då har vi en ganska hyfsat bild, tycker jag. Det blir mycket, mycket bättre. Det blir inte lika bra. Hur jämförs då den här bilden med en bild som vi får från en webcam? Men det blir bättre än det var innan. Men bilden vad jag ser är inte den optimalt, om man säger så. Nu. Så där ja. Nu har jag bytt webcam. Nu har jag både ljud och bild ifrån en kamera som heter Zoom Q2N. Den här kameran, det finns både i vanlig som kostar 15-1600 utförande, och så finns det i 4K utförande, det kostar en bit över 2000 kronor. Det är ganska bra kamera och den har superbra ljud. Så nu spelar vi in det här. Vi använder samma datum fortfarande, min MacBook Pro. Och det blir jättespännande att se resultatet och kunna jämföra. Eller jämföra och jämföra. Om du nu har du en gammal kamera liggande hemma som kan användas för det. Och så har du råd att investera 1400 kronor i en adapter. Och kan du lägga till några hundra för lampor och några hundra lappar för en mikrofon, då har du kommit långt. Om du ändå ska göra det, det kan vara värt att göra det på rätt sätt. Eller hur? Nej, det var roligare med blå.